container orchestration. Det finns lite olika tekniker för det och vi kommer titta på en som heter Kubernetes. Och kan se, alltså det är en annan som finns heter Docker Swarm. Och varför väljer vi inte den då egentligen? Ja, alltså om man den här har blivit lite en standard inom branschen tycker man. Det är det man ser mest ute och som man hör mest om. Jag kommer gå in mer på vad den är. Liksom. Men Docker Swarm är ju, det är ju en konkurrent egentligen då, men som finns inbyggd i Docker. Mm. Och där har man kanske, som jag kan se styrkan om att använda vi compose-filerna direkt och kan få ut i vår orchestration-miljö. Medan i Kubernetes har vi ytterligare en markup för att beskriva vår miljö, hur vi vill ha den. Och det kan ju tyckas lite konstigt då att vi väljer, för när man läser i dokumentationen hur du bygger och sen så kommer man till något deploy-grej, då är det ju oftast Docker Swarm de pratar om i Docker-dokumentationen. Även om jag tycker att det verkar, även Docker svänger mycket och jobbar mycket med Kubernetes. Det var ju för något år sedan, de hade någon stor uppdatering av Docker och hade någon konferens jag tittade på. Och då sa de, insåg ju också att väldigt många går till Kubernetes, att därför har de bakat in Kubernetes även i Docker på ett annat sätt idag. Så att jag vet inte om de kommer fasa ut Swarm till fördel för Kubernetes eller om de kommer ha kvar det parallellt, det vet man inte än. Men det finns i alla fall med nu, om ni tittar på lokal installation av Docker så kan ni säkert slå på Kubernetes där också. Mm. Men vi kommer med i detalj. Och jag kan väl tycka att anledningen till att vi väljer det är ju att som student tror jag man har mycket mer fördel av att ha erfarenhet kring Kubernetes än Docker Swarm kanske. Det tror jag. Ja. Och alltså, som nackdel då, som kommer till, det är ett annat sätt att definiera upp, och det kan vid en första anblick kännas rätt så omvälvande. Det är många olika termer, många olika filer. Och allt sådär, men vi ska försöka reda ut. Och det kan vi väl säga att den här föreläsningen kör vi igen. Det blir mycket termer och så ska vi försöka binda ihop det då i demot. Och så blir inte helt förskräckta. Nej, precis, som det är mycket termer. Och många av de här grejerna är ju också kanske som när man använder Kubernetes så ligger de bakom huvuden så att säga. Ja, jag kommer nämna många saker som ni inte kommer komma i kontakt med under den här kursen. Men det är för att ni inte ska bli rädda sen när ni börja jobba med det. Oj, vad var det där för någonting? Ska jag använda det eller inte? Ja. Så om vi tittar generellt först då, vad är container orchestration? Och det är ju alla de här delarna egentligen som man vill få in i det här. Och det är alltså, den första delen handlar ju om att se till att vi får vår host som vi vill ha den för att köra vår applikation eller vad det nu är. Mm. Det kallar vi för provisioning. Okay. Oftast att vi ifrån det att den är installerad till att den faktiskt sen går att använda till det vi vill ha den till. Mm. Det ska container orchestration hjälpa oss med att komma till det steget då. Att den kan instansiera och sätta upp en set av container. Man kommer inte längre kanske riktigt se så mycket på en enskild container utan mer på hur man höjer upp abstraktionsnivån lite och tittar på applikationen snarare. Att den kanske i sin tur, vi kan skala den och såna här grejer. Mm. Så att en enskild container inte tittar så mycket på den. Så den abstraherar bort det lite. Den ska kunna hantera om en container går sönder av något anledning. Den går ner. Den kraschar eller någonting händer. Mm. Så ska orchestration-verktyget kunna hjälpa en att få igång den igen. Helst på automatik då. Idag när du kör din Docker Compose-app. Så är det ju oftast ingenting som säger att en av containerna i kraschar, då är den ju stilla. Mm. Det är inte så mycket där som ser till att den kommer igång igen. Nej, precis. Och så kan vi ju inte ha det i produktion. För det är ju det tydliga steget nu. Nu har man ju suttit med Docker Files och Docker Compose och vi har haft våra och vi har kört localhost för att se att webbservern funkar och sådär. Mm. Nu ska vi ju ut i skarpt läge med dem så att säga. Och här skiljer sig då lite, som jag kan se fördelen då med Swarmen är just att du kan köra nästan på ett identiskt sätt lokalt som du skulle göra i produktionen. Mm. Med att du kör din Compose-app och sen är det där, annars så är det bara Swarm och sen så är den uppe med samma filer. Mm. Du kör ju oftast kanske inte Kubernetes lokalt för utvecklarna. Utan det är ju i verkligen ett produktionssteg som man säger för att komma ut i produktion. Mm. Eller staging eller någon annan mer testning. Online-miljö liksom. Mm. Testningar. Mm. Så då kan den hantera det här att få igång maskinen eller övervaka dem lite på ett visst sätt då
och se till att de är igång. Det ska också vara ett sätt att kunna länka ihop olika container och via nätverk oftast då på något sätt hantera allt det. Det blir väldigt mycket IP-adresser och hålla koll på när man har mycket container. Hur ska de kunna kommunicera med varandra och allt det där. Det ska det här verktyget hjälpa till med. Sen har vi ju en del som är väldigt viktig. Hur ska vi sen kunna komma åt de här tjänsterna utifrån vår Kubernetes-miljö eller vår orchestration-miljö? Alltså hur kan vi få in trafik till den? Hur kan vi exponera ut vår applikation till resten av omvärlden? Det ska det här verktyget kunna hjälpa till med. Och sedan en väldigt viktig del är ju det här med skalning. Att kunna hjälpa till att både skala upp och ner, alltså våra, inte upp, får säga, in och ut säger jag, ja. Våra containers. Så att när lasten börjar bli hög så kan vi kasta på flera stycken till. Precis, det handlar ju om att skapa nya container hela tiden. Precis. Inte att de får mer resurser. Nej, så att säga, inte i det här fallet. Nej. Det är ju ett vanligt kanske skalningssätt när man kör med på virtuella hostar, att man kan skala på det sättet. Och sen lastbalansering är en del av. Så ett sånt här containerverktyg eller orchestration-verktyg ska liksom kunna hantera såna och hjälpa oss med såna här saker. Och det här är väl den perfekta världen. Så kanske inte alla kan alla de här bitarna eller kan de olika bra. Och Kubernetes då, som är ett sånt här typ av verktyg. Det finns ju fler då. Kubernetes, ja, vad det stod för betyder. Ja, det är väl grekiska, va? Ja. Guvernör tror jag det betyder, någonting sånt där. Så. Och det är väl mycket så man ska se att den här är någonting som ligger övergripande över vår applikation och ser till att allting funkar. Mm. Att det skalar som det ska, att de fungerar och även kan rulla ut uppdateringar och sånt där av applikationen. Mm. Det hjälper den till med. Så att nu ser ni, många av de här punkterna nere är ju samma som på förra sliden, för att det är det som Kubernetes kan göra. Men det är egentligen skapat av Google från början. Nu är den väl open source i mångt och mycket. Mm. Så att andra är med och bidrar till det här projektet. Och nu pratar vi väldigt mycket om container och docker. Men du kan ju använda Kubernetes för andra containermiljöer också att administrera. Nu är det väl väldigt hårt kopplat till docker och används väldigt mycket där. Men det finns andra att köra den på också. Ja, det är väl tanken att det skulle vara lite generellt. Och de hade väl en annan container-typ från början. Ja, precis. Jag tror det blev lite ge och ta mellan Docker och Kubernetes. Ja, men jag tror vi har varit inne på det tidigare. Att de har börjat liksom samarbeta för att nå den bästa av lösningen. Precis. Och vad vi kan se i alla fall så är det den som används mest där ute just nu i alla fall. För att produktionssätta och underhålla containermiljöer. Och de flesta molnleverantörer har ju stöd för Kubernetes. Och det är inte bara Google. Ja, det är ju ett levande projekt också. Mm. Det är ganska ungt när man tittar på, på det så här. Så det kommer ju förbättringar och nya features och så. Och det kommer vi märka när vi pratar. Vissa grejer bör de fasa ut redan nu och till fördel för andra. Men när man söker för att få hjälp mycket så kanske det ligger kvar gamla saker. Och det är ju lite problemet med edge-tekniker. Så är det. Att så är det. Det kan ibland förvirra den lite. Mm. Det finns ett antal kärnkomponenter kan man säga i Kubernetes. Några kommer ni egentligen inte att bebanda med så mycket just nu på det sättet som ni använder utav det. Och det är egentligen de här första som handlar mer om hur man sätter upp ett Kubernetes-kluster. Alltså den här miljön som sen ska hantera alla container och så vidare. Mm. Så det sätter man upp och det finns oftast kanske då redan uppsatt i en molnleverantör. Så man använder sig av deras sån här miljö. Eller att du säger att okej, jag vill kunna köra Kubernetes. Ja, då står den på en funktion som skapar upp en miljö åt dig. Och det är så vi tänker här nu när vi tittar på examination. Det är det du egentligen har fixat med. Precis. Det finns ett tillägg till OpenStack som heter Magnum som ska kunna skapa sådana här orchestration-verktyg. Alltså det finns mer än bara Kubernetes där, men ett är Kubernetes. Men det funkar inte riktigt än i vår miljö, så att jag har fått skapa det här manuellt. Och det består av egentligen, det är de här delarna. Och man har
en master, som man kan säga är den här guvernören egentligen. Mm. Som är en virtuell maskin eller en fysisk maskin som man lägger på Kubernetes-verktyget på egentligen. Och på den kommer det inte köras några container egentligen, utan det är den som är vägen in för att sen styra resten av miljön. Själva administrationspunkten eller vad, ja, så kan man säga. Så den är ju väldigt viktig, utan den så... Ja, visst, miljön skulle säkert funka och vara igång, men du kommer inte kunna göra några ändringar och du kommer säkert inte ha det här stödet med att den övervakar och hjälper till att få igång saker som har gått sönder och så vidare. Så den här är en nyckelroll här. Sen då har den till sin hjälp något som förr kallades för minioner, som idag kallas för noder. Så därför kan man se begreppen både och, men jag tror att det mesta nu står det noder för egentligen. Mm. Och det är också en fysisk eller virtuell maskin som har Kubernetes-verktyg inlagd på sig. Och sedan så måste du då ha någon containerteknik. Okay. I vårt fall kommer det vara Docker. Mm. Så att den här har ett litet program som egentligen tar emot kommandon ifrån mastern och så utför den det. Skapar containrar, slår containrar, kanske sätter upp kommunikation med nätverk och sådana här bitar. Så det är nästan lite server-client. Ja, det är precis. Mm. Och mastern har lite olika sätt som man kan administrera den på. Den har dels ett API, alltså ett webb-API som den exponerar ut, som man andra kan använda för att konfigurera sin miljö via API-anrop. Eller så har man ett program som heter kubectl, som Kubernetes Controller, för att kontrollera det. Sen använder nog den i sin tur också det här API-et i bakgrunden egentligen bara så att utföra det ska göra. Och det här tillsammans då, masterna och noderna, det skapar då det här klustret kan man säga, som är vårt Kubernetes-kluster. Och här kan man ju ha flera stycken sådana här kluster beroende på vad man har för behov. Men man kan även inuti ett kluster skapa som små stängda säckar så att man inte kan komma åt varandra och sådär, som vi kallar det för namespaces som vi kommer till sen. Så man behöver inte ha ett kluster per applikation egentligen. Visst är det en väldigt stor och komplex applikation som kanske man väljer att hosta det på ett sånt här kluster. Men det går att samsas med andra applikationer. Sen ska man säga att noderna har man oftast flera stycken av. Det går ju att köra en nod egentligen och en master som ett minimum. Men då får du ju inte det här att du kan ha det, containerna delade på flera stycken. Om någon går ner och så vidare så får man inte det. Det blir ju så att en minimirekommendation är väl egentligen en master och två noder. Okay. Och det är det jag har satt upp åt er. Mm. Ni kommer se det i ett projekt nu att det ligger tre stycken maskiner som är tvärsida. På OpenStack. På OpenStack, precis. Mm. Och där är jag ju glad om ni inte tar bort dem. För då kan ni inte göra färdigt det här. Vi ska gå in och titta på miljön sen, vad som är skapat och vad ni får pilla på och inte. Nu är de skapade med era nycklar så att ni kan gå in och remota in till de här maskinerna faktiskt också. Det var väl lite för att om det är någonting som inte riktigt funkar så har vi möjlighet att ge instruktioner för hur ni ska gå in och göra det. Men jag fick igår kväll göra en manuell sån där. Så att det är igång förhoppningsvis. Så den här delen behöver ni egentligen inte bry er så mycket om. Utan saker som ni bör känna till då med kommer vi nu in då på hur vi faktiskt sätter upp saker i Kubernetes. Mm. Och då finns det ett antal grundobjekt. Det är de här fyra. Namespace, volymer och poddar och services. Och de här, nästan all konfiguration som man gör när man ska skicka, be Kubernetes göra saker, det görs med hjälp av konfigurationsfiler eller definitionsfiler. Och där är språket YAML. Precis som ni har. Så det är Docker Compose eller? Ja, men det hade ju varit bra att ha det, men det är det ju inte. Utan det är ju YAML som är Docker Compose som är definitions- eller typningen där, men den ser annorlunda ut. Det har olika men är det helt kommer det vara svårt att ta från den ena? Det man kommer uppleva är att det är väldigt mycket namngivning av saker. Okay. Man ska sätta mycket labels här och där och metadata. Men annars så är det inte så mycket svårare. Och dokumentationen som finns på Kubernetes är rätt så detaljerad. Det finns mycket exempel och så vidare på det. Mm. Men grundkomponenterna då, det är poddar. Och
där kan man väl se det som en container, men den kan egentligen innehålla flera containers. Men man kan se det som en container, den har ett nätverk, så den får en IP-adress så man kan adressera den internt. Har man behov så kan det finnas fall där man behöver köra flera stycken container inuti den här. Mm. Men då är det i sådana fall där man de behöver dela samma nätverk, alltså vara samma interface egentligen. Okay. Då kanske vi kommunicerar med varandra via localhost. Ja, då behöver de vara i samma podd för att det ska fungera. Det beror lite på arkitektur på applikationer i sådana fall då. Men i de flesta fall som ni kommer stöta på så kommer en podd att vara bara innehålla en container. Mm. Ska man tänka, om man ska se de här som väldigt kortlivade, även om de kanske lever några veckor i vissa fall, så ska man inte, de ska kunna tas bort och läggas till när som helst. Det egentligen. Är väl liksom hela grejen med det, att det ger oss ett sätt att när vi gör en uppdatering så ersätter de liksom på ett smidigt sätt utan att vår tjänst går ner, men den slår ihjäl poddar och, eller då containrar i det fallet och lägger upp de nya och styr om trafiken åt oss. Så se dem som kortlivade och att de ska egentligen inte återskapa sin exakt form, utan då blir det en ny image istället som de utgår från. Och här kan man se lite skillnad från docker där vi kanske, där definierar vi upp en fil som vi sen skapar en image av som vi sedan skapar instanser. Mm. Här i Kubernetes så kommer vi inte definiera den här dockerfilen i Kubernetes, den har vi ju redan i docker. Mm. Och sen skapar vi en image och sen utgår en podd ifrån en image. Precis, och det är ju därför vi har två delar i examinationen också, att vi skapar imagerna först och de ska vi sen använda när vi kör upp. Så att jag nu vågar jag inte svara på om man kan bygga i en podd, jag tror inte det, utan den utgår, vi säger det, den utgår ifrån en image. Mm. Så är det, så det är så det ska det vara i alla fall, att den ska utgå ifrån en image där. Men som sagt, när det sen kanske skalas, eller du säger att jag vill av den här applikationen så vill jag ha 4 stycken instanser, då kommer det inte skapas 4 stycken container i en och samma podd, utan 4 stycken poddar kommer skapas då. Mm. Så att man förstår att det inte är att de skalar inuti en podd, utan det är hela podden som skalar i så fall. Då har det skapats en container, den har fått ett interface, men det är bara adresserbart internt. Kan man säga egentligen. Allt nätverk och sådär sätts upp automatiskt av Kubernetes. Men som standard så kan inte den kommunicera med någon. Okay. Från början. Utan på det så behöver man en service. Och det är också en sån här nyckelkomponent. Den definieras i en separat fil. Som man sätter i en typ av service. Och den används då för att beskriva hur man får kommunicera med en podd. Eller egentligen inte med en podd. Med en ska man säga. I en service så beskriver du vilka den ska gälla för. Mm. Och där spesar du inte vilka poddarna är, utan du spesar ett namn som du sen taggar dina poddar med som har det här. Så man kan säga att vi beskriver en kopplingspunkt, port 8080. Den ska vi kunna lyssna på och ta emot trafik. Då lyssnar servicen på den och sedan baserat på vad den har för target så kommer den sen att fördela trafiken dit. Så man ska inte se det som att man skriver vilka poddnamnen är i servicen, utan man beskriver... Utan man försöker gruppera dem förmodligen. I och med tagga att vi, dem kan man väl säga. I och med att ska vi ha skalning så vet vi ju inte hur många det är, och det ska ju skötas automatiskt. Mm. Så då är det bättre att alla har en taggning och sen så kan vi utföra kommando på alla som har den taggen då. Och sen ska man se, det här behöver vi göra även för intern kommunikation. Så att om vi har vår klassiska, vi har vår webbserver och vår databasserver, då behöver vi ha en service för databasen också för att webbserver ska kunna kontakta den. Även om att den sen inte är exponerbar utifrån vårt nätverk så måste vi ha den definitionen där. Så att där, i det fallet kommer vi ha sen en service som beskriver hur vår webbapplikation kan kontaktas. Och då kan vi kanske använda oss av någonting, alltså hur vi kan komma åt den utifrån. Och då beskrivs det också i servicen. Så där har vi det här med lastbalansering och så vidare ligger där med. Men det kommer vi till lite senare. Andra delar då är volymer. Och det har vi kommit i kontakt med innan också då, när vi pratar om docker. Här är det lite annorlunda. Du kommer inte ha en egen definitionsfil för en volym, utan du spesar det i din där du beskriver podden egentligen vilka
vilken persistent data, hur den ska hantera det. Och då måste man fråga, okej, var ligger då volymdatan? Var sparas den någonstans? Mm. Och då är det oftast kopplat till din cloud provider. Och den, hur den hanterar volymer och så vidare. Så som ni ser, nu ser ni ju knappt det på den där lilla bilden. Eller, men den har massa stöd för olika lagringstekniker kan man säga. Så för att ta det i vårt konkreta exempel så har vi OpenStack. Då. Mm. De har, där kan man skapa volymer som Kubernetes kan användas. Precis. Som volymer som vi tänker oss i Docker. Då. Så när ni skapar en vanlig virtuell maskin i OpenStack så skapas ju, kan man skapa en volym. Och det ses ju som en hårddisk egentligen som man kopplar till. Mm. Och du kan i OpenStack skapa en, bara en volym utan någon virtuell maskin. Då skapar du en volym. Sen får den ett ID, ett långt grid-nummer. Som du sedan tar och kopierar in i din definition för din podd. Att den ska använda sig av den här lagringen. Och så sätter man vad det är för typ så den vet att okej, det här är OpenStack. Då ska jag komma åt den på det här sättet. Mm. Så när sedan containern försvinner och inte finns där mer. Ja, då kommer även kopplingarna liksom till hur den pratar med när diskarna försvinner. Men datat är ju fortfarande kvar i OpenStack. Mm. Så då kan man ju använda de fördelarna man har där med snapshots och med backup och sådana grejer kan man ju sköta av den volymen där. Det kommer ju skapas en volympodd kan man säga egentligen. Men det är ingenting som vi ser, precis som det gör i Docker. Där körs ju volymer också som en container egentligen, men det döljs ju egentligen. Mm, du kan ju skapa en volym, men det är ju oftast att man bara namnger den så görs ju det av Docker själv. Mm. Någonting mer om volymer, ja. Vi kommer lite mer till volymer sen när vi pratar om konfiguration, men det kan vi ta lite senare. Den sista delen av grundobjekten är ju namespaces. Och det är där jag pratar lite om det här med att skapa en virtuell miljö inuti klustret. Och det kan man ju sätta och sätta rättighet också på vilka som får komma åt just det här namespacet. Det finns alltså rollbaserad auktorisering inbyggt i Kubernetes. Okay. Ingenting vi kommer titta på här. Nej, det... Tanken är att ni äger klustret, ni administratörer. Precis. Får göra vad ni vill där. Ja, i ett fall så har man ett eget kluster då så att säga. Ja. Men vi skulle kunna ha satt upp det också att vi hade ett stort kluster som alla delade på, men vi gjorde olika namespace för varje studentgrupp eller vad man är. Så det kan man göra om man har applikationer som man vill särskilja väldigt tydligt. Mm. Och då hanterar Kubernetes det. Och det har även en inbyggd namnserver för adresseringen. Allting är det ju väldigt viktigt med adressering. Du kommer ju inte aldrig veta vad en podd eller en container har för IP egentligen. Och du kan, bakom det kanske det är 100 stycken som ska ta emot den här förfrågan. Så därför är det ju namn som man jobbar med hela tiden. Mm. Och då ser vi här nere så kommer den på ett namespace så kommer den skapa en liten domän för just det namespacet. Mm. För att adressering då mellan olika namespace ska fungera. Jag kan ju tänka mig att det är vanligt att man har det i företags... När man jobbar med fler, dels olika applikationer eller olika services. Och ja, och man kan ha olika miljöer för staging och för testmiljöer och så vidare. Så har man det uppdelat där för att det inte ska kunna påverka varandra egentligen. Då. Så att det finns redan namespaces, det kommer ni se. När man skapar ett Kubernetes-kluster så kommer en hel del av funktionaliteten köras som poddar. Inuti det här. Och då ligger de under egna namespaces som är för administratörerna då egentligen. Mm. Men ni kommer se dem där när ni listar. Men om man inte spesar något namespace så finns det som heter default. Som det läggs i. Så behöver man inte bry sig. Nej, precis. Okej, då har vi grundkomponenterna. Sen finns det ett antal olika controllers. Och de har till uppgift att hjälpa dig egentligen skapa upp den här ganska komplexa miljön. Mm. Och den är uppdelad. Jag har tagit med de som jag tycker är viktigast för er att känna till nu. Ni kommer egentligen bara jobba med kanske två utav dem. Men ni kommer se de andra så det är viktigt att förstå att de finns där. Om ni söker på lite Kubernetes-demon så kommer det klassiska vara att ni ser en controller. Och en service av den här applikationen. Och då är controllern den här som i dagsläget då kallas för Replica Set. Det hette Replication Controller tidigare.
Och den egentligen har samma uppgift som Replica Sets har. Att den ska se till att du har definierat upp att av den här imagen vill jag ha 4 stycken instanser. Då ska den se till att hålla det uppe. Det är viktigt. Om någon går ner, skaka, kasta upp en ny. Det är dess uppgift egentligen att bara se till att det här är igång. Mm. Den har, du får ett kontrakt däremellan. Och det är samma som Replication Controller hade också som uppgift. Nu vet jag inte exakt vad skillnaden är, men den är ganska så liten vad jag förstår det som. Jag tror att den nya ska kunna hantera mer historik. Alltså att om vi får en ny så ska vi kunna behålla gammal så vi kan rulla tillbaka mellan olika replica sets. Den här är egentligen ingenting som de community själva rekommenderar att man använder. Och det kan vara lite märkligt, för Replication Controller ser man jättemycket exempel på där ute. Men det är väl för att de är väldigt enkla att testköra, antar jag. Utan det de vill är att man använder någonting som kallas för en deployment. Så kan man se som en nivå, en abstraktionsnivå till upp, för att den hjälper till att skapa replica sets och poddar. Så det behöver man inte bry sig om, utan man definierar snarare ett state. Så här vill jag att min applikation ska se ut. Så här många instanser ska det vara. Och jag vill kunna hantera uppdateringar utav den. Jag gör nya imager, jag ändrar min kod eller vad det nu kan vara. Utan att behöva kasta det gamla och sen upp med det nya då. Utan en deployment kan hantera liksom rolling update, som man kallar det. Så små förändringar som sker ska den kunna hantera. Låta den gamla miljön vara uppe, skapa upp en ny och långsamt fasa ut den gamla och den nya ta över egentligen. Det kan du inte enbart göra med replica sets eller replication control, utan det är ju det en deployment hjälper dig med då. Men den i sin tur skapar replica sets och poddar och allt. Så det finns underliggande där. Precis. En deployment kan även hantera skalning. Att du kan definiera upp, när vi har kommit upp i så här mycket last, då kastar vi på fler. Och när vi inte behöver den mer så kan vi skala ner. Det finns också inbyggt i deployment så att man kan definiera det här. Och allt det här är ju egentligen bara YAML-definitioner som man gör. Och sen skicka in via ett API-anrop till Kubernetes. Och det kommer vi se exempel på som binder ihop det. Precis. Det är liksom väldigt lite sitta och klicka i ett gränssnitt, utan allting är i de här definitionsfilerna. Sen har vi 3 delar som ni inte kommer kanske stöta på sådär jättemycket, men bara känna till vad det är. Och det är ett stateful set, kallar man, och det är när du har vissa behov, din applikation. Du kanske behöver veta vad att ett namn eller ett IP eller lagring överlever mellan uppdateringar. Att den har det state som den är medveten. Jag behöver det här för att fungera. Då kan man använda ett stateful set. Och den fungerar på ett liknande sätt som en deployment. Men att här har vi lite mer krav på vissa namn och så vidare ska leva kvar. Den är inte lika stateless som som vi egentligen ser som images eller container ska vara. De ska ju kunna slås ihjäl och ta sig upp utan att. Men det kan ju finnas krav i din applikation. Vi kan inte riktigt uppnå det än, den här hela stateless tankesättet, utan vi behöver ha vissa grejer som vår applikation behöver. Så att man kan se det, alltså när du har noder som behöver ha viss information kvar mellan de här rolling updates eller skalning och sådana grejer. Så att det är bara att känna till det, vad det är, men det är ingenting ni behöver i den här kursen. Sen finns det en annan grej som också ligger i bakgrunden, kan man säga. Det är ett daemon set, och den ser till att en viss podd då finns på alla noder som vi har i vårt kluster. Och det kan finnas vissa behov. Vi kanske vill kunna ha övervakning, och att vi vill bara veta att det ska finnas en på alla, eller ett visst antal på alla våra noder som kan hantera det. Eller logghantering. Och där finns det oftast färdiga som kanske finns redan i din cloud provider. Att de har, att det alltid ligger på alla noderna, så att de kan visa något fint gränssnitt sen på övervakning av alla dina poddar och allting. Men man kan ju skapa ett sånt daemonset själv om man nu har behov av det. Men annars är det ju någonting man kanske redan, jag vill få in Prometheus som är en övervakningsfunktion. Och då kanske de har ett daemonset som jag kan trycka in. Och sen kan jag övervaka mina poddar på ett fint sätt. Ibland kan du ha behov av att köra någon form av task i bakgrunden. Du kanske har
satt igång din databas, men sen vill du sida den eller du vill trycka in någon data. Du vill att något jobb ska köras en gång. Då finns det jobs som du kan använda. Så det kan man säga, den körs i en podd och exekveras, och när den har uppfyllt sitt krav, då slås den ihjäl och sen körs den inte mer. Mm. Så det finns ju vissa sådana fall där man behöver få göra det. Man skulle kunna tänka sig att man jobbar med backup eller något sånt där. Eller någon körning, någon processering av data eller precis. Någonting sånt där kan jag tänka mig. För det märker ni kanske när ni nu sitter då med, vi har vår webbapplikation, vi har vår databas, men vi behöver få in data den kanske. När ska vi göra det? Ska vi trycka in det i imagen eller ska det redan ligga på lagringen? Ja, då kanske det kan vara vettigt att köra ett jobb som sköter den delen. Okej, så har vi grundkomponenterna. Sen finns det lite olika sätt då, och med ännu mer termer kring hur man hanterar kommunikation i ett Kubernetes-kluster. Det finns många olika sätt att kommunicera mellan poddar, mellan noder, ut i världen och mellan nätverken. Vi pratade om service. Precis, och det här definieras upp då i en service. Okay. De här grejerna ligger inuti den. Den grejen som kanske inte gör det är den här cluster IP. Den får alla interna resurser kan man säga. Poddar och så vidare. Alla får ett internt IP för att kunna adresseras på något sätt. Okay. Så att den kommer ni se överallt att många har. Om man sedan då på något sätt vill kunna komma åt någonting utifrån, så finns det lite olika sätt. Nodeport är ett av de sätten. Och då kan man säga att man sätter en... Man beskriver då att man tar det här IP:t, eller den här porten, portnumret, och exponerar ut. Och då kommer alla noderna att börja lyssna på den, även om inte de har den här podden som egentligen gör. Men de börjar lyssna på den och dirigera trafiken till den här podden som vi vill ska, som det gäller för, eller de här poddarna som det gäller för. Det fungerar bara på port 30 000 till 32 767. Det är inget man vill köra sin webbserver på. Nej, det vill man ju inte. Nej. Utan det här kommer man att säga, varför har vi den sen gång då? Uh-huh. Men det är för att det används senare av lastbalanserare eller andra tjänster. För ett sätt att, okej, nu har vi fått in trafik. Hur ska vi få ut det här till en enskild podd eller de här poddarna som vi ska till? Då sätts det upp i bakgrunden en nodeport så att alla noderna lyssnar på det här. Och sen så kan den hitta vart det ska någonstans. Okay. Så det kommer man se när man sen kanske skapar en lastbalanserare. Att det kommer skapas både nodeports och cluster IPs också där i bakgrunden. Men det är ingenting vi styr över så, utan det görs av antingen lastbalanserare eller den här ingress som vi kommer till. Och en lastbalanserare, ja, det kommer vi prata lite mer om på i slutet av veckan. Ja. Mm. Men i grunden tror jag ni ändå känner till vad det är. Vi har en väg in och sen så kan den fördela trafiken utöver flera. Balansera lasten i form av trafik alltså. Och i, ska vi se så vi kan se alltihop också. I Kubernetes så har oftast då din cloud provider inbyggt stöd för att kunna göra det här. Så att när du väljer, jag vill ha en lastbalanserare, det definierar du upp i din service. Att det här ska vara typ en lastbalanserare och vilken port det är och vilka poddar det sen ska gälla inför. Då kommer den att kontakta din cloud provider och skapa en lastbalanserare som den har. Så att OpenStack i vårt fall då har, så du kan skapa lastbalanserare. Så den kommer skapa en lastbalanserare i OpenStack. Och sen så kommer den fördela trafiken in till noderna med hjälp av nodeports. Och därifrån sen kommer den att kunna hitta vart den ska. Så det där behöver man inte tänka så mycket på egentligen? Nej, eller? Den perfekta världen. Det är två steg man måste tyvärr göra. Den är inte riktigt fintunad för OpenStack. Mm. Men jag kommer till det. Men egentligen det så nej, det. I den perfekta världen så definierar du upp det i din YAML-fil. Trycker in den till ett Kubernetes-kluster och sen skapas det där. Något mer om lastbalanserare? Nej. Den andra, eller den sista delen då för kommunikation är något som kallas för en ingress. Och det är då när du kanske inte har möjligheten till att ha en lastbalanserare vid en cloud provider, eller det kan finnas andra fall. Men här så kan man säga att det skapas en lastbalanserare
inuti din lösning, inuti ditt Kubernetes-moln. Att jag själv tar hand om den kanske. Ja, och då har man en ingress controller som löser det. Det finns ett gäng olika sådana. Det finns Nginx har en ingress controller. Mm. HA proxy har en ingress controller. Och det controller. Är ju vanliga lastbalanserare eller proxylösning. Så de har byggt som en liten programvara som läggs ovanpå eller inuti i Kubernetes. Och då definierar jag egentligen bara kanske upp ett namn på den här adressen www.dittföretag.com. Den trafiken ska lastbalanseras och skickas till den här selektorn, liksom, till de här poddarna. Men vi har ingen ingress controller i vårt Kubernetes-kluster. Eller i vår, just i Kubernetes-kluster som vi har. Och det har att göra med att vi har inget sätt att hantera namngivning. Vi har liksom ingen domän, DNS- Nej, vi har inget domännamn till dem. Så det behöver man för att få det att funka. Mm. Men om man använder Google eller Amazon eller någon av de här, då har ju de oftast det här redan implementerat i sina lösningar. Så vi kommer använda oss av lastbalanserare egentligen för att kunna få in trafik utifrån. Okej. Sen har vi ju det här lite med hur vi ska hantera konfigurationsfiler och känslig data. Det är ju alltid ett AB när man ska produktionssätta, tycker jag. Precis. Så man gör rätt lätt bort sig. Ja, och man har alltså i Docker bara lokalt så kanske du har någon env-fil och du har kanske bara du kanske trycker in dina certifikat direkt i din container. Mm. Vilket kanske inte alltid är så lämpligt att ha där. För då ligger den ju i imagen alltid. Mm. Men då har Kubernetes två sätt olika saker att hantera. Någonting som kallas för config maps. Som egentligen är en uppsättning. Du namnger då ett namn och sen ett värde. Så key value pairs kan man säga egentligen. De här kan sedan mappas in till en container. Antingen som miljövariabel. Mm-hmm. Eller som en volym. Eller en mapp, en fil egentligen. Så att man skulle man kunna tänka sig att man lägger... Ja, en Nginx-konfiguration. Om du kan använda en default Nginx-image utan att behöva bygga en egen där du tryckt in den här. Utan då kan du ha den som en config-map och sen när du kör igång den här containern så har den. Okej, om vi har den här sökvägen och en Nginx-konfiguration ska ligga här, då kommer den att ladda den konfigurationen och köra den. Sen har vi secrets då som fungerar väldigt likt config-maps men är mer gjort för känslig data. En Nginx-konfigurationen kanske inte är så känslig egentligen. Den innehåller inga, kanske inga nycklar eller lösenord eller såna här grejer. Nej. Utan det är ju ren konfiguration hur vi vill att en grej ska fungera. Secrets är mer tänkt för tokens, för att autentisera sig mellan tjänster, certifikat, alltså privata nycklar, den här typen. Men är det någon skillnad där? Är det krypterat då? Eller liksom, ja, det skiljer sig på det sättet att det är krypterat och just att Kubernetes är medveten om att det här är känslig data. Mm-hmm. Så att den, hur exakt de skiljer på det, nej, okay. Det vet jag inte. Men den är gjord för. Men du kan ändå mappa in den som en miljövariabel eller som en fil. Precis på samma sätt som en config map egentligen. Men man kan nog rätt lätt skilja på det. Är det känslig data som nycklar, lösenord, certifikat, då använder vi secrets. Är det mer konfigurationsinformation, då använder vi config maps. Okay. Och det kommer vi titta lite på hur man får in, för vi kommer behöva det i vårt fall. Då. Så hur administrerar vi det här då? Ja, du har ju ett Kubernetes-kluster. Till att börja med. Utan det så kommer man ju inte så långt. Och då finns någonting som kallas för Minikube. Som är ett sätt att få Kubernetes att köra lokalt på din dator. Okay. Och då är det en master och en nod som sätts upp i en virtuell miljö. Antingen med via virtual PC eller något sånt där liksom. Mm. Så det finns. Och allt de blåa grejerna här är ju länkar. Så har det varit i hela föreläsningen så ni kan gå och läsa mer om det. Men vill man sätta upp det lokalt så kan man göra det. Eller så använder man en cloud provider. Och det är det ni kommer få ha fått nu då ifrån oss. Ni har inte fått uppgifterna på den hur ni kom åt det, men det kommer vi till alldeles strax. Sen har man då lite verktyg att jobba mot det här. Och
kubctl är kommandot som ni kommer behöva. Ett krångligt att skriva för mig, antar om man ska skriva det. Jag vet inte hur de var. Ja, jag förstår varför de valde det, men jag blandar alltihop. Man blandar på bokstäver. Ja, det blir det. Där har du en länk för hur du sätter upp det. Jag ska se om den går att hoppa till direkt eller vad som händer. Ja. Så det här är ju in i Kubernetes dokumentation. Och här har ni för Mac OS, för Windows och för Linux. Det där sätter man upp på sin lokala maskin alltså? Ja, okay. Det gör man. Du styr det från din. Det är där du har de här definitionsfilerna ju. Mm. Så det är där du sätter upp det. Du kan ju, om ni nu kör Docker i vårt moln, alltså i en Ubuntu-maskin, då kan du sätta upp det där och köra det därifrån. Det är där du kommer ha din definitionsfil, där vill du ha det här kan man säga. Mm. Sen kan man ju använda API:et också, men det kommer inte vi göra. Sen sätter du upp definitionsfiler med hjälp av YAML. Och det är poddar och services och namespaces och deployments och allt det här. Det gör man egentligen i de här definitionsfilerna. Så där blir det ett antal olika filer man jobbar med? Man kan trycka in allt igen, men återigen så handlar det lite om det där. När du sen ska, behöver du göra förändring igen då, så måste du, då är det ju alla, då trycks ju de förändringarna igen på alla. Men, så man brukar dela upp dem ut efter. Är det en podd, ja då har du en för det. Är det en deployment, så har du en för det. Och så vidare. Sen kan du, när man sedan applicerar de här, det gör man med kubectl, create och sen spesar du filen som du ska köra. Och det kan du använda också för att ta bort. Så att du behöver inte ha en eget command, eller en egen fil för hur det ska vara när du tar bort det, utan du använder samma och bara applicerar den med delete istället. Sen finns det ett webbgränssnitt som ligger fördefinierat som poddar i era kluster. Det är ingenting som egentligen finns med från början i Kubernetes, men jag har lagt in det för att man får en rätt bra översikt. Men för att kunna komma åt det så måste man få en token. För vi har liksom inget användarnamn och lösenord här egentligen. Kubernetes kommunicerar nästan uteslutande med certifikat och nycklar på det sättet. Så att man kan skapa användarnamn och lösenord, men vi kör med tokens istället här. Och då kör man det här goa kommandot som ni ser här. Och det är egentligen den gör. Det ligger en secret i ett visst namespace som heter kubsystem. Och sedan så väljer man att hämta ut den och gör greppar så man bara får ut tokenen, för annars kommer det ut något annat. Så kör du det där så kommer du få ut en 60-70 tecken långt lösenord egentligen, kan man se det som. Sedan då, för att kunna komma åt webbgränssnittet, det är inte öppet så utifrån egentligen, som en säkerhetsgrej då såklart. Utan då kan man köra kubectl proxy, och då kör den en gång en proxy på localhost som proxar trafiken via API:et som är mer skyddat då. Och då kommer du åt webbgränssnittet. Vi ska titta på det sen. Via den här URL:en som man också kommer ihåg alltid så lätt. Jag vet inte riktigt varför de har gjort det så här komplicerat, men så är det. Och där vill vi ju där kan man faktiskt skicka upp definitionsfiler och liksom skapa miljö, men se det mer som en översikt, se att allting funkar. Man ser lite när saker startas om. Ja, och du kan faktiskt gå in och kolla loggar för en enskild podd för felsökning. Du kan köra exec för att komma in i en enskild podd för att lättare kunna felsöka. Vi kommer att se den. Det kommer vi se det. Så jag tänkte att vi ska köra en liten paus. Och efter det så ska vi köra de här demorna egentligen. Och då ska vi väl försöka binda ihop. Alltså nu var det mycket termer lite svårt att se kopplingen till dem så att säga. Men det kommer väl ge sig i. Ja, jag hoppas det. Och de grejerna som tas upp i de här demorna är ju de som ni kommer jobba mest med. Det kommer inte vara så mycket mer komplicerat än det vi visar. Det är några grejer till som kommer komma i övningsuppgiften sen. Men har vi fått några frågor? Inte som rör föreläsningen kanske? Nej. Ja. Då kör vi en 10 minuters paus. Japp. Okej, då ska vi ha ett litet demo på det här. Men inspelningen som ni har sett tidigare här är egentligen gjord i kursen som gick här innan. Men demot har ändrats lite så att jag spelar in ett nytt här. Men det vi ska gå igenom är ungefär samma sak.
Vi ska titta lite på hur man kommunicerar med det här Kubernetes-klustret. Vi ska även titta på hur man kan komma åt saker utifrån som körs då inuti Kubernetes-klustret. Och även då hur man hanterar lite persistent lagring och hur man använder det här registret, alltså Docker Image Registret, som också finns med. Och till slut ska vi titta lite på lastbalanserare. Men först, för att liksom kunna kommunicera med Kubernetes-klustret, så ska jag först beskriva lite hur miljön ser ut. Och om vi går till vår kurshemsida, så har vi under CS Cloud era uppgifter. Så här har ni de vanliga uppgifterna för att kunna komma åt OpenStack. Så jag har loggat in med dem. Nu är jag inne som en student här. Och då kan vi se, nu har jag förmodligen loggats ut, för det var ett tag sedan det här. Nu loggar jag in med mina egna uppgifter istället. Och om vi går till overviewn, så ser vi att det redan finns en del saker som jag har skapat när jag skapade era konton här då. Tittar vi på instanserna som finns, så är det 3 stycken. Vi har en master och vi har 2 stycken noder. Och det är ju på noderna som era container kommer att köras. De enskilda noderna har inget floating IP, utan det är bara mastern som har det. Om vi sedan tittar på nätverket, så har det skapats ett nätverk som heter ett användarnamn och sen K8 cluster och en router. Vi har även skapat lite security groups. Vi har ett för mastern och ett för noderna. Och sen ser vi att det även finns ett som är för en viss lastbalanserare. Det här kommer jag att prata mer om lite senare. Det finns även en lastbalanserare och den är då till registret som jag kommer att visa er alldeles snart här. Men för att kunna kommunicera med det här så behöver man en konfigurationsfil som innehåller egentligen information om var klustret finns, hur man kommunicerar med det, och även nycklar som behövs. Och dessa hittar ni här på kurshemsidan när ni loggat in. Så kan man ladda ner sin Kubernetes-konfiguration. Ska visa här. När ni packar upp den så hittar ni ett användarnamn. Och har ni 2 filer. Readme-fil, och där har ni inloggningsuppgifter till registret. Så jag ska inte visa det nu, för att se ni mina uppgifter. Och ni har även en admin-conf-fil. Den kommer jag inte heller visa, men den innehåller konfiguration för Kubernetes-klustret. Så den kommer vi att behöva. Och det finns lite olika sätt att sätta upp det här. Om vi går till en terminal, så ska vi se här. Om vi tittar på en miljövariabel som heter kubeconfig. Det ni behöver för att kunna kommunicera med ett Kubernetes-kluster är egentligen 2 saker. Det ena är en konfigurationsfil och det andra är de kommandorna som man ska köra då. Kubectl är ju det här kommandot som man kör. Och det får ni först installera. Det hittar ni på Kubernetes hemsida, installationer för det. Det är bara att söka på kubectl install, så kommer hitta ni den här sidan. Och här finns installationer för Ubuntu och Mac och Windows och så vidare. Men den här kommandot då letar i den här miljövariabeln. Och som standard så är det egentligen bara en länk som går till en config-fil som ligger i din hemkatalog. Nu är den här tom om inte jag missminner mig, så jag har ingen default när man bara installerat den. Om vi kattar ut den så ser vi att den är tom. Och man kan då alltså ta sin
admin-fil och lägga in i den här, så kommer man, var man än står, vilken katalog man än står i, så kommer man ju kunna att kommunicera med sitt Kubernetes-kluster. Det kan ju finnas fall där man har flera kluster och då kanske det är dumt att hela tiden behöva ersätta den här filen. Och då kan man editera den här config-filen eller den här config-variabeln, vart den ska leta någonstans efter sådana här kub-config-filer. Och ett sätt kan vara då att göra det på det här sättet, att man kan komma separera eller kolonseparera olika sökvägar. Så nu tar jag det befintliga liksom som finns i konfigurations eller i miljövariablen, och så lägger jag till admin.conf, och då kommer den bara funka om jag har en fil som heter admin.conf i den katalogen som jag befinner mig just nu. Jag kan tycka att det är ett rätt vettigt sätt att göra det på, för då om du har flera kataloger som har olika Kubernetes-kluster, så har du då bara din admin-fil eller din conf-fil, vad du nu väljer att kalla den, i den katalogen, så kan du kommunicera med det. För att se att det här, nu har jag ju ingen sån fil här, eller som ni ser, jag har bara mina olika demor jag ska visa här alldeles strax. Så jag får kopiera in det. Men om vi försöker kommunicera med vårt kluster nu, om vi kör kubectl, ska köra get all, då ska den lista ut egentligen allting som vi har i det namespacet. Man får ett kryptiskt meddelande här, säger inte så jättemycket. Vi kan köra get pods. Men det säger att den försöker att hitta ett Kubernetes-kluster på localhost, men där finns ju ingenting. Så vi får helt enkelt kopiera in den här admin-filen till rätt ställe, så ska vi nog få det att funka. Vi ska se om vi har... Där har vi den katalogen, så jag kan kopiera in den där. Ser vi här nu, så finns den där, och kör samma kommando igen. Så ser vi att jag får inget felmeddelande, utan jag får att no resources found, så jag hade inga. Vi kan köra get all, och då får jag upp lite grejer som finns i klustret. Det här är ju den som hanterar själva Kubernetes-klustret. Kommunikationen där. Så att nu ser vi att vi har kontakt och kan kommunicera med vårt Kubernetes-kluster. Det vi behöver sen då för att kunna göra någonting här, det är ju egentligen de olika definitionsfilerna för de olika, ja, vad du nu vill köra i det. Och jag har gjort en enkel första steg här som heter webserver, så det kommer vara en Nginx-maskin. Och så här ser en YAML-konfigurationsfil ut för Kubernetes. Man har först vilken API-version det är som man jobbar med sitt kluster. Vad det är för typ. Det här är en podd. Och sen mycket metadata brukar finnas. Och det kommer vi till senare varför det här är så viktigt och hur det används. Men det är egentligen, man kan se det som taggning på podden. Sedan har vi en space, att det ska vara en container, vad den ska heta och vilken image det är. Och sen har vi vilken port som den ska exponera ut då. Bara med det här så kommer den här att kunna kicka igång och köras. Men vi kommer inte kunna kommunicera med den på något sätt, för vi har ingen service som berättar hur vi får prata med den. Så då behöver vi en service YAML-fil. Och ser ju liknande ut, men det här är alltså ingen podd utan det är en service. Vi har att hur vi ska kunna prata med den, och det är en node port som jag beskrev i tidigare föreläsningen. Så då måste vi på något sätt på den noden som den här ligger på, måste vi ha den här porten öppen. Men den kommer då att mappa vidare den porten till port 80. Och hur vet den då vilken maskin den ska skicka trafiken i? Jo, det gör den med hjälp av den här selektorn. Så alla som har en label som är name nginx, som vi har här då, kommer att få, den här trafiken kommer att skickas till den då. Så att de här kan vi ju då kicka igång, och det gör vi ju med hjälp av kubectl create och flaggan f för att visa att det är en fil, och sedan vilka filerna är då.
Så vi har ju webbserver och man kan köra hela katalogen. Och då tar den allting som finns i den. Alternativet hade varit att spesa en specifik fil då, så kör den bara. Men nu ser vi där att vi kickade igång båda två med en gång. Så vi kan köra kubectl get all. Så bör vi se här att vi har fått en service som heter Nginx med en node port. Och en vilka portarna det är. Vi har även en Nginx-podd som körs och inga restarts. Agen där står invalid. Det är väl bara att de var precis igång där. Så att, ja, nu så står det med riktigt då. Okej, nu körs det här då i vårt Kubernetes-kluster. Men hur ska man kunna komma åt den här? Ja, då måste vi ju på något sätt, så nu gjorde vi den med node port. Då måste vi, den här noden då, alla noderna som lyssnar på den här trafiken, på den här porten och kommer skicka vidare trafiken. Men vi har ju ingenting utifrån som gör att vi kan kommunicera med den. Så då behöver vi, och det här är ju kanske inte det sättet som vi rekommenderar. Jag vill bara visa det absolut enklaste sättet att göra det här på. Då behöver vi ju sätta någon form av nu ska vi se här. Yes, bra. Vi går tillbaka till våra instanser. Då måste vi ha något floating API kopplat till våra noder. Och det kanske inte är så vi vill göra, utan vi vill ju bygga en lastbalanserare sen. Men nu visar jag det här sättet första gången här. Så vi tar ett floating API. Där har vi det. Om vi bara skulle gå till den först då. Så var det också en specifik port. Och det här gör ju också att det blir inte så användbart egentligen. Då, i och med att man måste ju veta vilken port den är. 30 080. Men som ni säkert förstår så kommer ju inte den att svara där direkt. Utan vi måste ju också tillåta detta med våra security groups. Så då får man i så fall skapa en security group. Och öppna upp den här porten. Och sedan då till båda våra noder då tillåta den trafiken. Vi skulle kunna, ja, nu gjorde vi det på det här viset. Det är ju egentligen smidigare att göra det på den befintliga. Vi har ju en som är för våra noder som de har. Och här ser vi, här finns det ju ett gäng portar redan. Så att vi skulle lägga till den porten här istället hade något smidigare. Så. Och där förhoppningsvis då så ska vi kunna komma åt den där. Vi ska se. Och vi hittar IP:et igen. IP. Och där ser vi att den är en Nginx vara. Det spelar nu upp när vi bara upp den ena noden, men det spelar egentligen ingen roll. För trafiken kommer in på en av noderna och den, oavsett vilken nod som faktiskt den här podden ligger på, spelar ingen roll. Därför att den skickar vidare trafiken, det löser Kubernetes åt oss. Men detta är inte ett bra sätt tycker jag för flera anledningar och man kommer se att nodeports kommer användas sen internt i systemet, men vi kan ju inte, vi vill ju inte att användarna ska behöva veta vilka portar det är som vi ska exponera ut och så vidare. Så detta är inte att rekommendera, men det är det absolut enklaste och snabbaste sättet att bara visa det. Så jag kommer nu att ta bort den här floating API för jag vill inte ha det på det här viset. Och även får security group.
Våra noder ska inte lyssna på den där porten längre. Det var 30 000. 80, där har vi den. Som ni ser här så är det ju massa portar av den här 30 000 som är öppna. Och de används av den här lastbalanseraren. Så att node-portarna kommer att användas sen när vi kör lastbalanserare också. Men ni kommer se det bättre när vi kommer dit. Nu så bör ju inte den här svara längre då, det gör den inte. Bra. Vill man ta bort någonting i sitt kluster så är det ju bara att köra delete istället för create. Och sen är det borta. Det går så pass fort att göra det så att det är väldigt snabbt att jobba med det. Jag pratade i föreläsningen lite om den här med grafiska miljön som finns att tillgå. Den behöver då två saker för att man ska kunna komma upp åt det här webgränssnittet. Dels så behöver du köra den här proxyn. Och då måste du köra kubectl proxy-kommandot och den måste ligga igång. Så här är det väl vettigt att köra igång en ny terminal i bakgrunden till samma katalog. Där ligger den inte faktiskt. Men där. Kubdemo. Och. Proxy. Och där ser vi att den är igång. Så den kommer nu ta all trafik som den får till den här adressen och proxa över till vårt kluster. Det vi behöver sen är ett. Vi ska se här. Så ni ser allting. Vi behöver det här lösenordet, eller den här tokenen egentligen då ju. Och det var ju ett väldigt långt konstigt kommando för att komma åt den där. Jag ska se. Det ser ut så här. Men det är egentligen det det gör. Det är att den använder kubectl och kör get secret. Sen hämtar ut en secret egentligen. Den letar efter en secret som heter med grep-kommandot som heter admin user. Och sedan plockar den bara ut själva tokenen då. Och sen kopierar jag in det i mitt clipboard så att det inte. Ja, jag har bara gjort ett snabbkommando för det här. Egentligen att den. Så att det här, du kanske inte har grep och så vidare, men du kan ändå köra den här kubectl med namespacet kubesystem och describe secret för den här secreten som heter någonting med admin user. Så det där, du behöver en token, en lång herrens token. Sedan så behöver du en URL som inte heller är helt lätt att. Vi ska se om jag har den här någonstans. Så att jag kan visa. Vi ska se om vår. Just det. Där fick jag ett fel. Vi ska se vad det kan bero på. Vi är på localhost. Och bra att det där uppdagades där. För det som är problemet är att vi får lite fel här. Inte så konstigt. Jag avbröt det kommandot här kubectl proxy. Jag öppnar upp en ny terminal här ju. Och som ni vet då, om jag äcker ut min kubconfig, så är ju den densamma. Jag har ju inte, bara för att jag ändrat den i den här terminalen, så blir inte det i den här. Så att då måste vi i så fall lägga till den här admin-filen även i den terminalen. Alternativet är att ni får ändra er system-variable paths. Eller så kan ni ändra i er bash-profile-fil att den ska lägga till den där i slutet. Det gör ni som ni vill. Men jag ska lägga till den där och så kör vi igång vår proxy igen. Och
Då bör den svara här då. Vad bra. Och då ska vi ansluta med en token. Det går inte att använda med kubeconfig-filen som ni har direkt, utan man får använda sig av sin token. Och den fick vi ju tag i på det där fina sättet. Så. Här ser vi, nu är det tomt här igen. Jag kan kicka igång den där igen. Vi ska se vad den heter. Ett punkt. Så, oj, så ska det vara. Och då ser vi att den håller på att skapa upp podden och vår service här då. Den är uppdelad lite olika delar. Man kan se poddarna för sig, man kan se sina ingress och services och så vidare. Här får man en rätt så bra översikt kan jag tycka. Här kan vi även byta namespace. Och som ni ser så har ni ett annat, eller ni har tre andra namespace. Public och system används ju av Kubernetes. Men vi har ett Docker Registry och den har jag skapat. Så där ligger det ett Docker Registry som ni kan använda och pusha upp era registry, era imager till. Så det ligger i Kubernetes-klustret. Så här ska ni inte vara inne och ändra någonting. Då kommer ett registry inte att fungera. Men här ser vi att jag både har en deployment, två stycken deployment, en som är för SSL-trafiken så att vi kan köra med certifikat och en som är för själva registryt. Och vi har även två servicers, en som är för den externa trafiken att komma in och här kör vi alla lastbalanserare. Och sen så har vi den interna för att tillåta trafiken till vårt registry då. Så den här översikten är väldigt bra, men se till att ni är default namespacet när ni är och jobbar. Bra, har vi kommit en bit här i vårt demo. Vi ska se var vi var någonstans. Vi har då alltså skapat en enkel webbservice med extern access, även om det var på det bästa sättet. Nu tänkte jag att vi ska gå vidare och titta på en applikation som har flera stycken olika tjänster. Den har en databas med någon form av persistent lagring. Vi har en applikation som ska köra en egen image så vi inte använder någon som finns på Docker Hub. Och den här ska gå att accessa utifrån så vi ska ha någon form av lastbalanserare framför den för att kunna komma åt den helt enkelt. Och om vi då går och tittar då på del 2 här. Om vi tittar först på själva applikationen då. Så har vi en deployment istället för bara en podd. Och en deployment är ju då till för att vi ska kunna köra flera stycken och få den här flera mer funktionalitet kring hur vi skalar upp och skalar ner och sådana här saker. I den här deploymenten så har vi också då våra labels. Vi har satt upp hur många replicas vi ska ha. Vi har en selektor och det är egentligen för de här spesarna, så det är ju egentligen för den här. Så det är den här templaten som vi har satt upp för våra containers. Vi har vilken image som ska användas. Den där stämmer inte. Vi ska titta på den alldeles strax när vi skickar upp den här imagen. Och vilken port den ska lyssna på. Och vi ser även då att vi har skickat in lite miljövariabler. Porten och vilken databas som den ska prata med. Sen har vi även någonting som kallas för en pull secret och det är någonting vi behöver för att den ska kunna hämta imagen. Så att vi har ju alltså att använda en lösenord till vårt registry. Men det första vi ska göra då är ju vår applikation där vi måste försöka få upp den då till något registry. Och det här Pure Numbers är en väldigt enkel applikation som bara ska räkna ihop lite saker egentligen. Så det är en enkel Express-applikation som har en Docker-fil. Och den utgår alltså från Node. Den skapar en katalog där den ska ha sina filer. Sätta att det blir Working Directory och kopiera in alla filerna. Kör npm install. Och sen starta applikationen och lyssna på port
5000. Så den där måste vi börja med att bygga så vi ser att det, den fungerar som den ska. Och då ska man bygga den och sätta ett namn på den så att vi kan sedan skicka upp den till vårt Docker Register. Så vi går till vår Pure Numbers-katalog och sen så kör vi Docker Build. Vad ska vi bygga? Vi ska bygga den katalogen vi står i och vi taggar upp den med vårt registry-namn. Så där, här kommer det vara olika för er då, för ert registry. Och vad den ska heta. Pure Numbers och vi ger den version 1.0 kan vi säga. Och nu hade jag nog inte så mycket utav det här. Jag hade nog ett rätt så ren docker så jag inte hade några images sen innan. Så det kanske tar lite sekund att bygga den här. Och den här taggen då som vi har byggt med är väldigt viktig. För det är den vi ska pusha upp den till sen då. Och ni hittar informationen om det i er readme-fil. Som ni laddade hem ifrån vår kurshemsida där ju. Där hade ni en för hur ni kommunicerar med Kubernetes och ert docker registry. Användarnamnet och lösenordet till ett registry, det är ju samma som jag har på CS Cloud. Har jag valt att göra det så att det är samma information där egentligen. Och när den här är byggd och färdig så måste vi pusha upp den då. Och för att göra det, i och med att vi har användarnamn och lösenord satta i vårt registry, så måste vi först logga in. Och då kör vi med Docker login och sen vårt registrist namn eller URL. Och där hade jag tydligen sparat mina credentials, annars så får ni frågan om användaren lösenord. Så att jag var redan inloggad där. Och då kan vi köra pusha upp den här egentligen. Och då är det med samma namn. Det är därför det är viktigt att den heter precis på det här sättet. Push. För att det är då den vet att den första delen är ju vilket registry det är som den ska till. Har man ingenting spesat där så använder ju Docker Hub som standard. Det här namnet kommer vi då att behöva också till vår Kubernetes-konfiguration. Så medan den här skickas upp så kan vi gå tillbaka och titta i vår deployment. Och då är det ju den här ska ju vara vilken image det den ska använda. Så är det ju samma. För att det där ska funka sen så behöver ju vårt Kubernetes-kluster kunna också autentisera sig med det här registryt. Och då använder man någonting som kallas för en image pull secret. Som egentligen är en speciell form av secret. Så jag har valt att kalla för regcred. Så då måste man skapa en sådan. Och det kan man, ja, man kan ha det i en YAML-fil eller så kan man skriva det som ett kommando bara rakt upp. Och det där kommandot, om jag tar upp en ny fil här, ser ut något i den här stilen. Man kör create secret och att det ska vara en Docker registry. Vad den ska heta. Vilken som är vår registry server. Så det är ju, den får du ändra till ditt. Ditt användarnamn till Docker registry, ditt lösenord och din e-postadress. Det där har jag redan kört. Man kan se att den finns under secrets som man kör get secret. Så ser vi att ja, just det, nu står jag fel katalogen. Att den finns där under reg. Så den liksom ligger förkonfigurerad. Jag har kört det kommandot innan då för att inte jag ska behöva visa mitt lösenord egentligen. Okej, då har vi väl grejerna för att kunna köra igång den här deploymenten. Men
Den här är ju lite beroende av en databas. Så då har vi en controller för vår Mongo. Det här är en replication controller. Vi ska bara köra en Mongo. Och den här kör ju inte från en image som finns i vårt Redis utan från Docker Hub. Och sen vilken port det är den lyssnar på. Den har en volym som heter sådär. Och vart någonstans den ska mappas in inuti containern då. Så det där är ju spesat i den här imagen att den sparar sin data i den där katalogen. Och då ska vi ha en persistent lagring av det här. Och här får man göra ett litet manuellt steg innan. Man får gå in och i vårt CS Cloud då och skapa den här volymen. För vi vill ju att den ska inte bara vara inuti vårt Kubernetes-kluster utan vi ska kunna ha den så vi kan köra backuper på den. Kanske koppla den till andra containers och så vidare. Så det här är ett gammalt ID som man får gå helt enkelt till sitt Kubernetes eller till sitt CS Cloud och logga in och under volumes ska vi se utloggad shocking och skapa en volym helt enkelt. Ni kommer se att ni har redan volym här, ett som är för Kubernetes-klustret och ett som är för registryt. Så registryt också i sin tur sparar sina images i en egen volym. Men vi skapar en volym. Pure numbers. DB. En kan vara på en gig, det räcker. Och sen kan vi gå till den och hämta ut det här ID:et som skapas. Det finns ett bättre sätt att hantera det här på som heter Persistent Volume Claims. Där du egentligen i din Kubernetes-konfiguration sätter upp att du vill ha en disk och beskriver den. Och sedan så ska den skapas då i vårt OpenStack miljö, men jag får inte riktigt det att funka än. Så under tiden så får ni använda det här sättet. Den ska använda då Cinder som är storage-hanteringen i OpenStack. Och den ska använda sig av det där volym-idet och vilket filsystem som det är. Så det viktiga att tänka på här är att du skapar den här, att du får det här idet och att det här namnet är det namnet som sedan är under volume mounts. Sedan har ju den här ett namn och det är Mongo, så det är vad podden kommer att heta. Det här är viktigt då att att det är Mongo. Eller den kan vara vad som helst, men det måste vara samma i din deployment där du spesar vilken som är din databashost. Det här är miljövariabel dbhost som används inuti vår applikation för att hitta vår databas. Så ändrar man namnet på vår replication controller här så måste vi gå in och ändra det även här, annars kommer det inte att funka. För det är med hjälp av det där namnet som den Kubernetes inbyggda DNS-tjänst då kan identifiera vilka podden ska till egentligen för att kommunicera. Så där. Den här har jag också då en service för att beskriva att den kan kommuniceras med från andra poddar. Och det är just den viktiga att det här är den här porten då, samma port som vi har definierat i den här. Vad bra. Då tror jag att vi har det som behövs. Och vi kan väl börja med att kicka igång vår databas. Och det gör vi ju genom att köra då kubectl create. Och sedan så är det ju under tvåan och där är det Mongo controller och vill man skapa flera här på samma så är det bara spesa en ny streck F 2 Mongo och det var controllern och servicen. Och vi kan gå till vårt webbgränssnitt där vi förmodligen har loggats ut, det kan jag vara ganska säker på, så jag kan hämta ut min token igen. Man loggas ut ganska så snabbt ifrån de här. Nu ska vi se här. Japp. Och det blir nya tokens hela tiden. Där fick vi ett fel.
Ska vi se, det verkar vara med B7. Ska vi se om jag missar det. Det är ju inte samma, jag glömde nog spara den där filen, va? Jajamän. Det är ju ganska så viktigt att göra. Det var ju den gamla imagen. Men som tur är så går det ju ganska så lätt att bara ta bort de här och skapa upp dem igen. Så. Och så skapar vi dem igen. Där ska vi se. Den håller nog på det. Första gången tar det alltid lite tid i och med att den behöver hämta den här imagen från Docker Hub. Sedan så kommer den att finnas lokalt, så då går det ganska så kvickt. Där är den grön. Så förmodligen, här kan vi kolla loggen för den. Nu har vi ju inte gjort någonting, men den lyssnar på den här porten i alla fall. Vi kan även gå in och köra exit, så kommer vi åt en terminal i den. Det kan vara bra vid felsökning. Som ni vet så ska man inte vara in och pilla i containrarna när de är igång. Bra, vad hade vi kvar sen här då? Jo, sen har vi vår applikation då. Och vårt sista krav i den här var att man ska kunna komma åt den utifrån. Och det skulle vi göra med hjälp av en load balancer. Och i vår service då för vår app så behöver vi egentligen bara se lite annorlunda ut. Här sätter vi att det ska vara en load balancer. Vilken port ska den lyssna på och vilken ska den skicka trafiken till? Och selektorn igen då är väldigt viktigt. Det är samma som vi har här i den här. Så förhoppningsvis nu då så ska det bara vara att köra igång det här. Så vi kör vår create igen. Och vi kan köra det på hela den där katalogen. Även om det redan finns så säger den det att ja, den här replication som finns redan, så den går inte att göra. Annars får man spesa de separata filerna. Men vi har skapat en service som heter web och en deployment som heter web deployment. Kör vi get all, så ser vi här nu att den håller på att skapa vår container. Den ena är uppe och snurrar. Nu är båda uppe och snurrar och den har då alltså kunnat hämta den här imagen ifrån vårt egna Docker Register, vilket gör att vi ser att inloggningen mot den fungerar med de här credentialsarna som vi skapade. Vi har fått en lastbalanserare som körs på den där externa IP-adressen. Så den har kunnat skapa ett floating IP och skapat en lastbalanserare. Vi kan gå in och titta då vad som har hänt i vår OpenStack. För här bör det nu under Network så ser vi att vi har fått en ny lastbalanserare. Det är den här, det vet jag för att den har bara en lyssnare på port 80. Den ska också ha fixat till security groupsen. Så att här ser vi att vi har fått ytterligare en förlastbalanserare där just den här porten då, port 80, lyssnar den på. Och vi har fått ett floating IP. Man kan också gå in på lastbalanseraren. Här ser vi att vi har två stycken lastbalanserare. Den ena är ju då för vårt Docker Registry. Och den andra är för det vi precis har skapat. Men om man vill se statusen för lastbalanserare så kan man gå in på lyssnaren och på pool ID. Och så kan vi se att de är online. Det kan ta någon minut eller sådär ibland innan det funkar. Men det här är alltså en extern lastbalanserare då som skickar in trafiken till vårt kluster via de här nordportarna. Så nu borde vi kunna komma åt den här, ska vi se, där var IP och den skulle lyssna på port 80, va? Och där har vi vår pure approval och pure numbers. Så här kan vi skicka in fina tal, det kunde vi inte. Därför att jag tror att det är Mats som har gjort den här från början, så det måste vara under 42.
Och de här nu då kommer ju sparas i en databas. Och databasen i sin tur kommer att köras med en extern persistent lagring. Så även om vi, nu har inte jag testat det här så det blir intressant att se. Även om jag skulle kasta allt det här, ta bort hela vår applikation här. Sådär. Så nu finns ju ingenting kvar. Vi ska se att den även rensar upp vår lastbalanserare. Ja, nu har vi ingen lastbalanserare där. Den kommer ju inte ta bort lagringen. För att den hade vi ju skapat manuellt här. Jajamän, den är kvar. Men den är inte kopplad till en viss nod nu. Om vi sedan kickar igång det här igen då. Nu kan det ju vara så att man behöver skapa databasen först. Vi får se om det här funkar. Vi kollar. Den håller på med Mongon där precis. Den tog lite längre tid tyvärr så att det kanske inte funkar med en gång. Och sen här ser vi externa IP är inte färdigt än heller. Det tar lite tid för lastbalanseraren att starta upp. Kan också ses då. Förmodligen nu kommer vi fått ett fel i våra poddar för applikationen. För den försöker kontakta databasen i början. Den fanns ju förmodligen inte när den hann igång där. Så att vi kan gå in och kolla i loggen. Ja, precis. Den hade ingen connection där än så den fick en timeout. Så förmodligen så kommer inte den där att funka. Vi ska se. Om den försöker igen. Det beror på hur smart applikationen är. Där har vi fått ett externt IP. Kopiera det. Och här, att det tar lite tid här. Det här har med lastbalanseraren. Jag är ganska säker på. Den har inte hunnit upp riktigt än. Då ska vi se. Network load balancer. Den säger offline där, ja. Så att det kan vara så att vi måste starta om eller den delen som har med noden att göra. Så vi gör så här. Vi kör delete på. App deploymenten och kör igång den igen sen. Det här, allt sånt här går ju att lösa om man har byggt applikationen för att kunna hantera det här. Att den väntar på att databasen finns. Så. Och sen ska vi se vilket IP det var, det IP den har fått. Sen lastbalanseraren ligger ju också att kolla in i nätverket om det är någonting som lyssnar där. Gör inte det så sätter den att den är offline då. Där hade vi sett, det var inte riktigt rätt det va? Det var nog det gamla IP:et där. Japp. Och det vi ville se då är att databasen har fortfarande de här talen så att vår persistenta lagring fungerar alldeles utmärkt. Bra! Då har jag nog gått igenom det här hyfsat i alla fall hur ni kommer igång. Sen kommer ju ni när ni jobbar med det här att använda det på kanske ett annat sätt. Ni kanske har en egen registry som ni inte använder den här. Det får ni göra precis som ni vill. Men det kan vara bra kanske när ni sitter och labbar och testar lite i alla fall. Det var nog det jag hade tänkt att gå igenom. Vi ska gå tillbaka och titta i vår readme här. Jajamän, vi har gått igenom hela listan nu så att nu är det bara att börja testa och labba för er. Lycka till!